Då kan de bara komma från er vagn. Jävlar. Jag kan ingenting. Decoy. Ah, ja. Holy shit. Frågan är om man ska gå upp i det tornet eller fan. Vad är det här för något? Jag gör det. Har du någon fått bara? Decoy down. Jag är kvar. Nej. Hjälp mig då. En tog upp på en. Nice. Alltså, outfit klickar fucking amazing. Alltså, klicken kan ju bara tacka för bait. Ja, vadå då? Jag baitar ju bra, jag är inte retard som du. Ah, okej.